Jaha. Ja, vill du bli en game changer? Vill du få framtiden implementerad, fakturerad och slutlevererad? Då är det dags att höja blicken och sänka lägsta nivån. Då är det de här frågorna som ligger i pipen. Time to market or no time for the market? Global integration or local frustration? Core business evaluation or boring store calculation? Slutkund eller bara slut som kund? Ja, du fattar. Vi pratar future business in the future. Så vill du benchmarka dina kärnvärden, kanske plocka lite low hanging fruit från en helt transparent roadmap, kanske rida in din egen lilla unicorn. Ja. Då ska du se till att du anlitar mig, för att då skulle jag... Stopp. Lyssna inte på den här mannen. Han har ju vänt upp och ner på hundratals organisationer genom åren. Med något han själv kallar för skräddarsydd management comedy. Och jag har verkligen försökt hindra det här analoga konsultviruset att komma tillbaka in på marknaden igen. Men tyvärr, han bröt igenom den mentala brandväggen. Jag är hemskt ledsen. Fast det är klart, han har ju faktiskt roat tusentals människor som har skrattat på sig på konferensen åt alla specialgjorda corporate jokes och all skräddarsydd name dropping i den här framtidsstudien Future Business in the Future. Enligt många faktiskt det roligaste och galnaste framträdande de har sett på en konferens någon gång. För vad händer då? Ja, då får vi fler kunder i långsiktigt. Och jag säger så här, loggar man in i fel lösenord här, då har man kommit fan loggat in precis där. Ja, galenkonsulten Runar Karlqvist är tillbaka i hög form. Det här är ett perfekt inslag på 20-30 minuter ungefär när man vill lyfta upp stämningen ordentligt på en konferens eller på en festmiddag. Så hur går det då till att skapa en sån här unik upplevelse som kunden kommer att komma ihåg i flera år framöver? Jo, så här går det till. När bokningen är klar, ja då gör galenkonsulten en gedigen research av kundens verksamhet och människorna som jobbar där. Gärna i form av en hemlig intervju med en hemlig kontaktperson så att ingen anar någonting. Sen sätter han sig i humorverkstaden och skapar specialdesignade, animerade och unika bilder för varje organisation med alla de här typiska branschuttrycken som alla känner igen. På dagen D, själva konferensen eller festmiddagen, ja, då blir han seriöst presenterad så att ingen anar någonting i början. Det ska ju verka som en riktig konsult kommer på besök. Väl uppe på scenen, ja då sprutar flosklerna, branschuttrycken och de specialgjorda skämten ut tillsammans med 1 miljon powerpoints. Det här är konceptet och formatet som fungerar på alla typer av event. Och jag gör det både på svenska och engelska och... Nej, nu sa jag ju att det var jag. Äklar, nu avslöjar jag det också. Ja, hur som helst, jag hoppas att vi hörs. Future business in the future. Vi säger så. Vi behöver mer artificiell inkompetens, worst practice och multifertila algoritmer. Use it or lose it, va? Annars kan man få en full turnaround och då kan det bli backfire både på horisontalen och vertikalen, man. Ja, du fattar. Det kan bli en fullständig tipping point in your face.